med Kristina Lugn, Jörn Donner, Bert Karlsson och en hemlig gäst. Välkommen. Okay. Du känner väl de här... Nej, vi har inte träffats. Nämligen... Allihopa, tydligen. Önskar att jag kunde säga detsamma. Hur är det med den, hur är det med den unga svenska... Skulle du vilja ha ett psykotiskt genombrott? Nej, men jag har en känsla av att jag är på väg. Du vet. In i en psykos? Ja, psykos tycker jag lite. Ett raseri utbrott, ja. Mot vem? Nej, mot mig själv och mina omständigheter. Nej, men stack. Ja. Av vilken anledning har vi? Nej, lite för mycket att göra just nu. Du har mycket att göra där med investeringsbanken och så. Ja, bland annat. Ja. Men om, jag tror att det kunde vara bra för dig att gå in i en psykos. Men då måste du ha någon som ledsagar dig. Ja, tack. Kan jag få göra det? Ja, är det en halvtimme? Ja. Ja, vad fint. Vad fint. Mm. Kan du allt? Nej. Ja, men man läser ofta mycket om det, att du uttalar där och där och där och du vet allting och vet bäst ofta. Ja, om du tror på vad som står i tidningen eller så, så är det inte så. Så det är inte sant heller? Nej, men Harry, du skriver ju rätt ofta det som står i tidningarna själv. Ja. För att ni ska förstå frågan, Jörn skriver ungefär 3 gånger så ofta som jag, och därför han klarar inte att skriva själv. Så man, men jag skriver själv. Ja, jag menar bara det att ibland så får man intryck att det finns vissa som man brukar säga tyckare i Sverige som blir mer eller mindre de här hovtyckarna eller de här officiella tyckarna. Räknar du dig på något sätt till dem som genom att du lyckas påverka taxitrafiken i Stockholm och sådana mer eller mindre efemära företeelser, att du har en genomslagskraft för detta, dina åsikter genom den position du har? Det är hans utseende som gör det. Hans karismatiska utstrålning. Nej, men vad tror du? Vad tror du annars? Ja, men du skriver själv som sagt mycket mer än jag, och du vet att när du skriver, skriver du egentligen för att uttrycka dig själv. Man tänker inte på vilken effekt den text har som man producerar, utan man gör det därför att det är lustfullt att skriva. Men om vi skulle ha, jag tänkte på en annan tidning än den som du skriver, jag tänkte, som om du hade skrivit i Gnistan, så hade du inte haft samma genomslagskraft. Alltså forumet betyder ju också en hel del. Det betyder mycket, men mer egentligen för fåfängen än för den verkliga genomslagskraften. Jag tror tyvärr, och det gäller konstnärligt arbete i stort, jag tror att man överdriver väldigt mycket skribentens förmåga att förändra verkligheten. Mm. Men vad vill du med det? Att uttrycka mig själv. Jag har ju skrivit sen jag... Nej, men jag skriver det jag tycker är angeläget för mig själv. Är det I förhoppningen om naturligtvis att det är angeläget även för andra. Men det finns ju en förbindelse längre, och det är redaktören. Om de publicerar det så utgår jag från att de tycker att det ska vi säga, roligt för läsekretsen. Men jag har alltså inte den ambitionen. Att så det är för att du får betalt i stort sett? Ja. Nej, inte så mycket det heller. Det är för att jag har rätt stora inkomster därutöver. Men nej, det är roligt för att skriva. Det är